Tvåan kommer du inte igen, jag lovar, jag river över dig. Ja, mål nu, så du får hoppa av och in i kullen. Femman, vad är den? Den är här. Ja. 8 meter. Ja, men vi släpper den här. Så. Snyggt! Sexan har den här vänsterkanten. Och bara på dit för 8, då sker vi. Där, 2an. Nej, Sista kommer efter där. Spring! Hata Det är dig! så skräckinjagande när du... Jag ska ta han. Backa, Ingo. Vänta lite nu. Passa han tvåan där. Ska jag försöka ta bort de här. Det är en hon. Vänta. Vänta lite. Nu, det är väldigt mycket kor här. Nu vill jag driva iväg dem egentligen. Det får du lov att göra. Får det? Ja, det är klart. Varför skulle du inte få det? Ja! Om du flyttar på steg, ja, det var ju det. Nu vill jag driva iväg dem. Här kommer sjuan på en gång. Ja, okej. Eller? Ja. Ja. 8 står här. Ni leder! 8! Jenny? Ja. Jag vet inte riktigt vad 9 Det är den där gulvita som tittar på dig. Där är 2an, så jag tar den här då. Den har varit 9 ända sedan igår, så den borde vi ju känna igen. Bra, bort med nollan. Nollan ska in och få hämta upp den. Bra! Detta står bra Ja, till. jag kommer där. Och kom på 2an där nu, för nu kommer du när de rör på sig. Ja, ja. Då tar jag gärna 2 nu då. Äntligen! Spring! Och 3an! Vad är den då? Den yttersta. Ja. Vänta lite nu då. Ja. Här kommer den. Tryck in emellan. Yes, yes, yes! Två!